Veckans sparpodd gästas av George Bool från Börsdata.se. Vi pratar massa nyckeltal och fundamental analys. Vad ska man tänka på när man kollar i resultaträkning, balansräkning och inte minst kassaflödet? Och sen gäster lite teaser på nya funktioner på Börsdata framöver. Detta och mycket mer. Nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden och in i studion. Hjärtligt välkommen George Bohl. Tack. Kul att ha dig här. Samma. Du, En del kanske känner jag ditt namn, men om jag säger Börsdata.se då tror jag att det ringer ganska mycket klocka för många. Det hoppas jag. Det hoppas du. Ja. Du, du, du driver ju Börsdata. Du, du är grundare av Börsdata. Mm. Kan, kan vi få höra lite? Så här, vad var tanken och när, när drog ni igång Börsdata? Eh, 2009. Eh, det är nästan 13 år sedan. Eh, Starta igång Börsdata, hemsidan. Och Tanken var ju att jag ville jämföra eh, trender. <tryck> Främst utdelning, omsättning och vinst. Eh, och man såg igen tydlig mönster. Bolag som nu liksom har gått bra för, gå bra för, och så tvärtom. och så, Det var spännande att fortsätta utveckla den. Eh, då samlar med mer bolag hela tiden. Och utveckla. Eh, 2011 <tryck> kom jag i kontakt med min nuvarande kollega delägare och medgrundare Henrik Bergström. Eh, utan hans programmeringskunskaper hade som, vi hade inte haft eh, det börsdata vi har idag ah. eh, så På det sättet eh, kunnat vidareutveckla den. Och, eh, nyligen har vi fått en ny kollega, Peter Johansson som är <kör> eh, ansvarig för data, och datauppdatering och hämtning. Okay. Så att eh, Vi kommer fokusera mer på att vidareutveckla datakvaliteten. framöver. Och så har vi ett gäng av eh, utvecklare som vi jobbar hela tiden med Just det. Och hur många, totalt? Alltså, hur många är ni totalt? Totalt är vi mindre än 8–10 personer som jobbar. Det eh, på vilka projekt det är. Oh, wow. Det är ju en gedigen hemsida. Det finns alla Tänkbara nyckeltal, all tänkbar liksom, fundamental data om bolag. Inte bara svenska, nordiska, globala. Mm. Eh, det, det känns som att det är ju ett ganska stort liksom, maskineri att hela tiden underhålla hela tiden bearbeta. Eh, men ni har byggt smarta system kanske som löser mycket av det där? Både ja och nej. <hör> alltså, ja. Det är mycket manuell uppdatering också. Eh, jag kan säga, nordiska bolag... alltså vår Främsta styrka är uppdatera nordiska bolags delårsrapporter bokslut och årsredovisningar direkt när bolagen lämnar ut. <hör> och Det gör att vi kan uppdatera rapporterna mycket snabbare. Ja. Bättre kvalitet och framförallt vi kan också ha koll på mindre listor, nynoterade bolag. Ja. Medan andra hemsidor och tjänster där man är mer beroende av externa leverantörer. Så att vi är vår fokus är att försöka vara bäst på Norden, helt ja. enkelt. Ja. Medan globala bolag hämtar vi från externa leverantörer. Men, men de nordiska, eller framförallt den de svenska, då, som mm. jag och jag gissar att många spar på den lyssnarna följer, ja. där bearbetar ni det manuellt, menar du? Eller? Det är, ja, det, är det hämtar vi hämtar ja. från bolagens pdf ja. Så fort bolagen lämnar rapporter så hämtas det från pdf och idag finns finns inget eh, annat sätt. Nej. Alla gör ju så. Mer eller alla leverantörer. Det att Vår styrka är väl att vi, vi gör det själva, vi har eh, kontroll över datan och vi kan. har eh, gjort det här i tio år, kan uppdatera bolagen snabbt och eh, ha bra datakvalitet. Man inser ju inte det när man sitter och läser. Det där, för det är så tacksamt när jag kan få ut 10–20 15, års data mm. Se liksom När jag själv sitter och analyserar bolag och, och vill hitta de här fina fina trenderna, det, man inser inte där inte att det är en del liksom databearbetning som ligger bakom för att det ska kunna funka så, så smidigt? Alltså vi, vi, man kan säga att vi, så fort vi öppnar en rapport så går vi direkt till resultat, balans och kassaflöde. Och det är där vi hämtar datan, eh, grunddatan egentligen. Och, vi, och Då räknar vi allting. På vårt sätt. Men det viktigaste är att alla bolag får samma jämförelse. Ja. Eh, beräkningar. Men, men Varför har man inte liksom standardiserat det här? Det borde ju, mycket, mycket av eh, rapporteringen är ju relativt standard. det Borde inte det finnas? Eh, Både ja nej. Eh, det, det är tacksam delvis i standard. Ja. som resultatbalans och kassaflöde finns det oftast. Vissa bolag har inte kassaflöde. Kvaliteten är lite beror på om det är large cap, mid cap, NGM eller Förstnord. Men eh, anledningen är inte enkelt att standardisera för att det är anpassat efter bransch, sektor och eh, verksamhet. Vissa bolag har ett fritt utrymme att använda olika poster. Mm. och de ändrar, När de ändrar verksamhet, så ändrar de framåt. Så att Det är ju inte lätt att automatisera helt. det där. Nej, ja, ja, det är sant. Det är sant. Ja, en bank ser annorlunda ut ett fastighetsbolag, och ännu mer då jämfört med H&M som är ett rörelsebolag. Liksom. Mm. Men till, till och med om det finns viss standard så ändrar bolagen redovisningarna regelbundet. också. Ja, just det. Lägger till, tar bort, ändrar äh, format. Ja, går det från där som det, till IFRS. Ja, ja. Det som gör att det blir svårt att, ha, att automatisera. allting. Men det låter ju som att projektet började för att du själv var liksom nyfiken på att få ut lite fundamental data. Jämföra. Jag minns ju själv att när jag var tidigt i min aktiekarriär så sprang man runt på internet och letade information. Det fanns inte så många bloggar, det fanns absolut inga poddar. Men det fanns en blogg som jag minns mycket väl och det var ju 4020. Mm. Och Det var ju din blogg och du måste ju varit typ en av de första, om inte den första, som började aktieblogga i Sverige. Nej, jag tror inte bloggandet var bloggande, jag inte först. Det, var, det fanns eh, Stockman som var före mig. Eh, lite andra som var stora. Vet inte, det är inte många som är kvar. Eh, men jag tror jag var nog först för utdelning. Ah, okay. Fokus på utdelningar. Ja. Det var roligt. Och, och, eh, egentligen till att jag startade Börsdata var är att jag skulle vilja ha en statistik över alla utdelningar och, och samla den på ett snyggt sätt. Och Det var där Börsdata startades 2008. Bör startade idén Idén 2008 och 2009. Just det. det var där jag gjorde liksom enkla försök att sammanställa utdelningshistorik. Lite omsättning, vinst, kurshistorik. Det var det som gjorde att det utvecklades till nästa steg. Ja. Jag måste ju då fråga, har den här utdelningsstrategin, är den fortfarande med dig? Eller har du ändrat form? Ja, den har ändrats form flera gånger. <laughs> okay, ja. Det har, ändrats, det har varit ut från utdelning gått till värdeinvestering, från värde till tillväxt. och liksom Man har blandat och hitta en eget en egen sätt. Och vad, är, vad är ditt sätt nu? då? Har du, har du landat i någonting nu? i Jag tror blandning jag har blandning. Det är mer fokus på eh, kvalitet, fokus på tillväxt. Eh, och Hittar ett bra bolag som växer, eh, helst medel... mindre medelstora bolag, ja. så kommer du få utdelningstillväxten per automatik. Ah, okay. så ja. att, jag ska inte säga att jag, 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 jag inte fokuserar på utdelning, men eh, vinstomsättning vinsttillväxt eh, är viktigare, för att det är ju där utdelningen kommer ifrån. Just det. Så, så man kanske får acceptera lite högre p e-tal, om det är nu är tillväxt? Menar jag, liksom. ja. Det, det, jag kan säga att de största misstagen jag har gjort är att jag visste att många bolag som man, man vet att det är riktigt fina... bolag, Man ville inte betala p 30, 35 eller vad man såg det var dyrt då, men de växte ju så pass kraftigt så att det var relativt billigt. Ja. Om man nu tar PEG, exempelvis. Typ ett Fortnox tidigt. Ja, exakt. Fortnox, Vitec, och Nibe. finns massor. Ja. <laughs> Så man, man ångrar sig att man inte köpte. Har de trillat in i portföljen nu? Då? Ja, lite har jag köpt nu, i nedgången. Här, men tanken är väl att köpa mer ju mer nedgång fortsätter. Ja. Men, men du, det här med 4020 mm. som bloggen heter, som du heter på Twitter där du har väldigt många följare, där du delar mycket av uppdateringarna från Börsdata. Mm. Vad står det för, 4020? Oh, det var... Alltså, det, tanken var väl att eh, försöka få en... 40 utdelning, där man investerade för 20 år sedan. Yield okay. kost cost, ja. rätt finare sagt. Det vill säga om du investerar 100 000 eh, idag. Tanken är väl att om 20 år skulle du få en utdelning på 20 000 på dina ja. 100 000 varje år. Ja, ah, just det. Eller alltså, 40 000 om det är 40 <coughs> ja, ja, jag menar exakt. Det. Nu tänker jag på 40, 40 000 om du investerar 100 000. Ah. Men då har vi inte räknat med portföljvärdet också. Och gått upp i allt. Det borde du ha gjort, ja. sätt, Tanken var väl att man skulle få sido eller passiva inkomster. Sidoinkomster, det var en rolig projekt. <laughs> ehm, ja. Och det ledde till börsdata, kan man säga. Ja. Fantastiskt, vilken förgrund. Men, men finns bloggen kvar? För jag kommer ihåg att det fanns mycket. kommer ja, Den finns kvar, Den finns kvar. Eh, det var att jag inte gjort någon uppdatering länge så. Nej. Nej. Äh, det vet jag. Det var, mm. det var många, många år sen du skrev. Men, men eh, jag vill minnas att det var mycket bra referensmaterial kvar. där, mm. liksom Research och lite förgrundstankar eh, som man kan ibland hitta även finns i börsdata. Eh, mm. Som, det är lite så här idéer kring nyckeltal som har kommit in. i. För det ska man ändå säga att ändå Börsdata är ju en tjänst där du hittar all data och så vidare. men du får ju explainers på alla nyckeltal Du får explainers på strategier. Du får ju otroligt bra beskrivning, vilket hjälper ju en som investerare. Ja. Det finns ett gediget arbete även där. Alltså, bloggen utvecklades samtidigt som Börsdata, så att mycket man gjorde... Utvecklade på eller Hur mycket man skrev på bloggen, ja. så testade man på börsdata. Tvärtom. Hur mycket man tog fram på strategier eller nyckeltal på börsdata, så skrev man mycket om det i bloggen. Ja. Så det var ju parallellt hur man ju utvecklade samtidigt. Just Men efter ett tag så börsdata blev börsdata så stort så att man hann bara inte med nej, nej. Tyvärr, om det tas upp igen... jag tror att Vi skulle inte klaga. utan <laughs> Lyssnarna kommer uppskatta det också. Mm. Men, men vi uppskattar jättemycket att du lägger tid och fokus på börsdata. Det är en tjänst jag vet många lyssnare och många aktieintresserade i allmänhet gillar. För Vem har du, är liksom börsdata till för? Skulle jag säga. Finns det, har ni en sån typ liksom person? Alltså Det startades för oss själva. Ja. Jag hade inga planer på att Börsdahl skulle ha ett företag. Det var en kul grej. <går> Seriöst. Det var bara en ja. hemsida, kul grej. Som vi, annars... Eh, jag förstår, det är många som idag startar bolag och försöker få finansiering. ska växa Vi hade ju tvärtom. Vi hade bara en rolig grej som vi jobbade med under tio... Och nu är det som liksom 13 år, men första sju åren så hade vi ingen... Vi hade liten omsättning, men knappast någon lönsamhet första sju, sex, sju åren. Och Då jobbade vi liksom helgerna och kvällarna. Det var kul, förutom våra heltidsjobb. Mm. Men det är ju de sista tre, fyra, fem åren som vi fick en lönsamhet. Och det är ju, Vi kunde jobba heltid med Börsdata. Ah, okay, yeah. Så att det, är ju, det var ju för oss själva. Det var hobbyprojekt. Vi tyckte det var jätteroligt. Annars, man orkar ju inte eh, efter sju år Nej. Liksom utan att liksom, eh, jobbar så hårt. Eh, och, men, men Var det en självklarhet att du skulle börja jobba med det på heltid? Nej, nej, det är bara, det blir bara... jag, jag gissar ju att Nordnet och avancerat har knackat på dörren och hade gärna velat ha... Jag, jag ska inte gå in på det, men... men så här, vi... Alltså Generellt så är det många som har varit intresserade. Dels som förvärva eller andra saker. Men för oss... så har inte känns rätt, eh, för att... Eh, vi är liksom en hobby, extrem hobbyentusiast. <laughs> så, så eh, vi tycker det var roligt, det vi gör, och bara fortsätta. Ja. Eh, sen kan jag säga, vad, vad är Börsdata till? Det, det, vi har tre typer av användare idag, grovt. Mm, ja. Det är de som är fundamental analys, vill analysera bolag. 20-årshistorik, nyckeltalrapporter, pdf-rapporter. Sen har vi de som är mer teknisk analys. Och så har vi mer så att man kvantitativa strategier. Börsdata är idag en jättestor screener med över 3 000–4 000 unika nyckeltalskombinationer där du kan sortera, filtrera, hitta intressanta bolag. Sen är väl tanken att på samma sida direkt analysera bolagen. Fundamentalt, tekniskt och alla möjliga olika bolagsanalysformat och sidor. Och det tredje är väl, vi börjat nu fokusera mycket på är rapporter och information. Mm. Pdf-rapporter, analyser, presentationer. och Den kan väl att vi ska öka lite mer. Ja. Och slutligen är, är att... du kan i princip exportera all data via screener, via sidan. Dessutom AP-tjänster där du kan få tag i via rest-AP, Excel-plugin och Google Sheets. Just det. Så att det är liksom olika typer av grupper har vi, olika typer av ja. tjänster. Jag fastnade där vid 3000 nyckeltal. Jag tror att... Unika nyckeltalsberäkningar. Unika nyckeltalsberäkningar, så att Vi ah, okay, kanske, okay, vi så kanske så har 500... 5600 600 unika nyckeltal. Ja, Men om du, om du tar p-tal ja. så kan du välja mellan 1-15 år. Ja. Väljer du till exempel 3 år så kan du välja högsta, lägsta, snitt, årlig tillväxt. Ah, så det blir ju liksom, du, ganska många olika. Ja. Ja, inte bara vad p-talet är utan är genomsnittet. Mm. P-tal, 5 år, ja, massa sådana. Men okej, okay, ändå 500 unika nyckeltal. P-tal igen, direktavkastning igen, p-stal en annan. Det är ju jättemånga. Ja, men tanken är väl att vi ska ha ännu fler, olika <laughs> men, kategorier. och hur, hur hittar ni fler? Då? Ni bygger egna isär, eller liksom egna varianter av det? Ja, det, det är mycket önskemål. Ja. Det är, exempelvis nu har vi nyligen lagt till eh, Moduler Finance som ägar data, återköp eh, data och Återköp, så. blankning, styrelsedata. Så vi kommer att ta helt nya grupper som insider, blankning, Återköp, nyckeltal. i screenern. Uh -huh. Vi kommer att få mer datatyper där rapportutdelningsdatum skulle kunna ha mer intressanta utdelningar. Så det är, man kan se olika typer av kategorier och stort önskemål. Och det är ett, ett sånt här nyckeltal som blivit väldigt populärt nyligen som vi kan lansera. Det vill säga daily average range. Jag tror det. Och är det? Ja, just ARD. Alltså, tekniska nyckeltal. Nej, tekniska nyckel ja. så, att, uh... så att... Även de går in i screener verktyget. Mm. så du kan liksom screena fram ja, de som är över under sitt lidande medelvärde, vilket RSI de har. Så. Det, ja, precis. det ska man ha med sig. Att... Och sen, du vet att Det finns ju hundratals ja. tekniska indikatorer. Så ja. Ja. Det är stora önskemål om olika tekniska indikatorer, olika perioder. Så att det, det, Man kan lägga till hur mycket som helst. Ja. Jo, det, är, och det här är ju aktienördar som älskar programmet just mm. för att det finns den här bredden. Mm. Du, du kan hitta det mest tänkbara. Och ändå jag tycker jag fortfarande vi saknar den bredden. <laughs> Fort, alltså jag skulle vilja ha ännu mer. Förhoppningsvis ja, ja. att vi kommer lägga ännu mer eh, varianter. Du, jag ser mycket fram emot att få läsa alla om det där. Om jag får fråga, finns det några favoriter, nyckeltal, som du själv använder? Jag vet att Du är en duktig investerare. Vad, vad kollar du mer på? Och finns eh, det olika beroende på olika delar i liksom, rapporten? Jag tycker man, man ska anpassa efter... analysen ska man anpassa efter bolag, bransch och verksamhet. Ja. Eh, men om, om jag skulle ta en flöde, skulle jag alltid börja med... Om vi börjar med resultaträkningen, skulle jag vilja göra det med omsättning. Kärnan i en analys omsättning. Du vill helst ha ett bolag som har stabil eller växande omsättning över tid. Eh, och inte tvärtom. <laughs> eh, och liksom det, det är ju Bolag kan växa olika förvärv eller om de som liksom enorma marknadsförings... Eller, eller olika sätt. Och analysera typ av hur bolaget växt. sen Nästa steg blir ju lönsamhet. Eh, marginaler och avkastning. Mm. Kapital. Om vi tar marginaler, så är det som bruttomarginal, eh, ebit-marginal eh, vinstmarginal. Och du vill ju helst ha stabila eller växande marginaler eller någorlunda där du kan se att bolaget kan behålla sin marginal över tid till och med om de växer. Ja. Eh, men du har ju också andra sidan. Jag kan ta ett jättebra exempel – Axfood. Där är det är ett bolag som har låga marginaler. jag tror De har en vinstmarginal på 3–4 De har legat stabilt, växande, sista tiden. Och då kan du jämföra med ett annat bolag, som exempelvis Nibe, som har ett vinstmarginal på 10 jag menar, Axfood har låga marginaler. Nibe är kanske mycket bättre. Mm. Men det är ju faktiskt... Axfood säljer fler mjölpaket under ett år, en konsument, köper fler mjölkpaket från Axo. Alltså Willis då, ja. äh, Än att Nibe, där du kanske köper byter värmepump var tionde eller femton ja. år eller någonting. Eh, vilket betyder hur ofta man säljer varor, lager, omsättningshastighet. Mm. Om du tar hänsyn till hur ofta mycket de säljer... så Om man kollar på avkastning på eget kapital och totalt kapital Axfood har en eh, avkastning på eget kapital, ROE, eh, över 50 procent. Ja. Och vad tror du att Nibe har? 25–30? Lägre. Oj! 15? Eh, 15, Runt 15. 12-15 ja. det, det är en stor... Na, eller, ja, runt, säg runt 15. 10–20. Men, ja. men det är en stor skillnad. Ja. på... på Olika sätt att se hur effektiva kan man, liksom, hur effektiv är man på avkastning på kapital, ja. tillgångar. på bolaget. Och det det var ju det Amazon ofta pratade om att man hade inte de högsta marginalerna men man har sån enorm liksom, turnover, och kassaflödet är så starkt. Um... Och så När, när eh, vinstomsättningen växer ja. och, och när eh, marginalerna stabil eller växer lite så blir det enorm påverkan på vinsten, som på Amazon. Var ju exempelvis. Ja. Ja, nej men så är det. Ju. Alltså, låga marginaler, om man går från 3 till 4 procent, mm. eh, i vinstmarginal så är det en 25-procentig ökning på vinsten. Eh, på vinsten. Mm. Så det, det ger ju jättestor effekt, medan om du då redan har 30 procent till 31 procent. Och en procent, 25 procent är ganska mycket om du redan har enormt stora, stora ja. mängder i alltså, relation till omsättning också. Ja. Det är ju ganska mycket vinst. Men, men eh, det här på avkastningsnyckeltalen, för då har vi resultaträkningen, då har du omsättning och du ska ha marginaler. Sen avkastningen, då sätter du ju någon del av balansräkning i relation till resultaträkningen, mm. exempelvis vinsten. Nu pratade vi lite både om eh, Return on equity eller Return on total asset. Vad, mm. vad gillar du att kolla på? Vad, Jag vad liksom... kollar på båda två. Båda två. Det ja. finns ju massa varianter. Det finns ju liksom Mittemellan investerat kapital finns sysselsatt kapital, operativt kapital. Ska man ju enkelt för sig, så har man avkastning på eget kapital, ROE ja. och så har man avkastning på totalt kapital, eh, Ro. ROA. Ja. Och det är liksom... Det, det, man kan säga två mest, och Kan du jämföra de här två med varandra hela tiden, med andra bolag... då, då är ju liksom de är good enough. Ja, exakt. Det är populärt med avkastning på eget kapital, ROE men den tar inte hänsyn till bolagets skuldsättning. Nej. Medan Avkastning på ROA den tar ju hänsyn till skuldsättning, så den gillar jag lite mer. Ja, det är, men å andra sidan får man massa annat som ligger där i balansräkningen. Ja. Så det är Många då argumenterar för att man ska ha Return-on-invested capital, mm. ROIC. Eh, och Den datan kan man ju få ut av Börsdata. Ja, vi har, en, en, vi har en, två varianter. Vi har en ROC ja. och så ROE med E i slutet. ROKI. Ja. Den ena tar hänsyn till vinsten, den andra tar hänsyn till ebit. Men de är ju lite anpassade passade efter magic formula-strategin. Så att vi, vi räknar på lite olika sätt. Och där kommer vi till att det kräver, vi, vi har liksom redan planer på att ta fram ytterligare tre varianter som är mer populära som sysselsatt, operativ kapital och eh, ROI. Som är, eh, så att ja. det, det krävs mer nyckeltal. Även då med fler nyckeltal. Alltså det är ju tacksamt att de finns där. Men jag tror att som investerare behöver man alltid fundera på så här, vad är det jag vill få ut och vad är det jag jämför. här? Och se till att jämföra äpplen med äpplen och, och päron med päron. För Annars är det ju lätt att man snublar bort sig. Man kan hitta nyckeltalet som ser fantastiskt ut och så köper man en aktie. Men många andra nyckeltal kanske inte såg lika bra ut. Så att Man har en lite mer holistisk syn. Hellre ha flera olika varianter där man kan anpassa efter bolaget och inte bara ha några enkla stycken som är, försöker köra samma bolag i verksamhet. Ja. ja, men Det är bra. V vad har vi mer då i balansräkningen? Några mer nyckeltal som du gillar? Eh, soliditet eh, jag har använt ofta, länge. Men det är samma sak där. Den ser inte hela sanningen, som vi, vi var inne på. Ta exempelvis Axfood. Jag har ju soliditet på 30... Säg 30 procent. Det låter lite. Lågt eget kapital. Men Axfood, alltså. Det är ju ett bolag som binder mycket kapital i varulager i livsmedelsbutikerna och, och Det är ju ingen det är ju inte en nackdel, det är ingen skuldsättning på samma sätt. Det är ju en dels tillgång, ja. och det är skulderna blir ju leverantörsskulder oftast. Och, och för att kunna jämföra soliditet med ett annat mått för att på, verkligen se hur skuldsatt bolaget är, så ska man kolla på nettoskuldsättning. Det är min favorit. Mm. Eh, Nettoskuld är en viktig, ja. eh, viktig eh, nyckeltal. Eh, om, på Börsdata har vi gjort det så att det är olika, på bo, Bolagen redovisar olika plus minus men På Börsdata har vi gjort att om det är plusvärde, då är det nettoskuld. Om det är ett minusvärde, då är det nettokassa. Nettokassa betyder att bolagets eh, tillgångar, som kassa, likvida medel, överstiger... Eh, skulderna. Just Det, eh, och det är också... Som Axfood hade eh, soliditet på 30–35. mellan 30 35. Men bolaget eh, hade ett nettokassa tidigare. Ja. Det vill säga, att de hade bolagets eh, eget eh, likvida medel översteg skulderna, så att Bolaget var inte alls gott, så att... Men nu är det liksom tvärtom. Nu, nu har de en eh, ja. nettoskuld. Nu. Ja där jag tror de har gjort förvärv och sånt. Just och jag, jag själv kan ju gilla skulden framför allt, och veta vad är liksom netto av det. Mm. Men även ha den i relation till, säg EBIT eller någonting mm. i det bästa värdekassaflödet. Det är det jag tänkte gå in på. Ja, sätta skuldsättningen i relation till intjäningsförmågan. För den kan ju vara rätt relevant. Om det är fem gånger eller tio gånger, då kan det ta fem eller tio år innan man har lyckats betala ner den här skulden. Det, då måste man se till att öka intjäningsförmågan ganska så, mycket. Det, det, de två populäraste är nettoskuld genom ebit ja. eller nettoskuld genom ebit. Det. Eh, och då är det, det beror på vilket man använder, men oftast är det mellan. Man mellan 2 och 3. Bolaget har ett målsättning och ha nettoskuld eh, i ebit mot tre eller någonting sånt. Ja. Hur mycket skuldsättning de ska ha ja. Ja, över tid. Ja men det, det är några bra nyckeltal för balansräkning. Ska vi avsluta med kassaflödet? också Var, är några du kikar på där? Det kan man säga är massor. Ja. <laughs> jag kan säga så här, det viktigaste med kassaflöde... Jag har varit förtjust i kassaflöde väldigt länge. Men det viktigaste med kassaflöde är att den ska vara stöd för resultaträkningen. Vill man analysera närmare kvaliteten på vinsten? och Jag tycker inte man ska börja med kassaflödesanalysen först. Mm. utan Man ska se hitta bolag som har... som jag nämnde Det viktigaste är att bolaget har växande omsättning omsättning, kvalitet, marginaler över tid. men Kassaflödet blir mer att analysera kvaliteten på vinsten. Om den är hållbar eller inte. så att man ska inte liksom, det är Många som gör misstaget att man går, letar efter bolag som har hög kassaflöde direkt utan att börja med omsättningen och vinst. Så att allting börjar att ha en stabil verksamhet. Men kassaflöde är viktigt, om man ser på rätt sätt. Och där tycker jag man ska börja med operativt kassaflöde. Och det oftast är oftast det som är, vi kallar för OP, operativ kassaflöde. och Det är förändringarna efter rörelsekapital. Eh, den ska över tid motsvara bolagets vinst. Ja. Eh, och sen har man den och så allt man kan jämföra med bolagets investeringar, totala investeringsposter. Och det vi kallar det för eh, fritt kassaflöde. Men det där är... Fritt kassaflöde kan beräknas. på olika sätt. Ja, och sen Buffett har sin egna owner's ja, earnings. Owners earnings ja. Ja, men, men, men det är väl ändå den som är ganska intressant? Alltså hur, hur mycket pengar potentiellt sett skulle kunna tillfalla mig som aktieägare? Exakt. Som en delägare i, i det här maskineriet? Eh, om du tar det totala investeringen, ja. kallar det för fritt kassaflöde. Alltså operativ kassaflöde minus totala investeringar, ja. då har du fritt kassaflöde. Och det, är det fria kassaflödet är till eh, antingen bolaget kan dela ut, bolaget kan göra återköp eh, investera, eller lägga pengarna i, i kassan. Då. Ja. Det är det som är viktigast för ägarna. Men så finns det ju... Du är inne på owner earnings Vi kallar det för justerat fritt kassaflöde där man eh, tar bort eh, förvärv. Mm. Eh, och andra finansiella poster, och bara fokusera på underhållskostnader, capex. Då, riktig CAPEX. Och, och tar du liksom operativt kassaflöde minus capex då, då har du så här finjusterat, fritt kassaflöde som är mer jämnare. Ja. Som tar, inte tar, tar hänsyn till om det är förvärv eller avyttringar. Kan man få ut det här nyckeltalet i börsen? Nej. Det är, vi planerar att det... ta fram det längre fram, när det... vi har förbättrat datakvaliteten det ser både jag och Buffett fram emot. <laughs> en annan grej med eh, kassaflöde, som är jätteviktigt... Är att Många gör misstaget att kolla på den slutliga kassaflödet, årets kassaflöde. Mm. Och den är mi lite missvisande. För att Ett bolag kan ha väldigt starka kassaflödessiffror alltså efter finansiell eh, finansieringsverksamheten. Ja. Och det kan, De kan liksom manipulera enkelt genom att göra nyemission. Själva bolaget kan gå back år efter år, men den slutliga eh, kassaflödet kan vara plus bara för att de har sålt delar av verksamheten eller de har gjort nya nyemission. Ja. Och, och och det är en falsk lönsamhet. eller ja. Det är inte en lönsamhet. Ens. Eh, så var försiktig med det, del, alltså hur man, det, man... Man ska vara försiktig när man hör ordet kassaflöde. för att Det finns tre, fyra olika varianter av kassaflöde. Det beror på vart man håller och hämtat... Vilken Ja. i flödet man har hämtat. Då är det bra att ha en känsla som Börsdata. Där man kan just hitta de olika delarna. Mm. Man kan jämföra de tre viktigaste med varandra. Ja. Ja. Eh, operativ kassaflöde, fritt kassaflöde och det slutliga kassaflödet. Ja. Eh, Operativt och fritt kassaflöde är viktigare. Just det. Snyggt. Där har vi ett bra gäng nyckeltal. Du, jag, jag bara hörde innan, du berättade lite om modular finance. Mm. Eh, att numera finns ägardata och så vidare. Eh, det här är uppskattade tjänster. Men visst är det, ju, det är ett djupare samarbete mellan Börsdata och Modular Finance? Mm. Eh, för ja, drygt ett, ett, ett år sedan eller mer, två. Tiden går fort. Eh, vi har fått in eh, Petter och Måns, mm. eh, Holdings, Modular Finance som delägare på Börsdata. Eh, då är vi jätteglada för. Eh, jag har alltså, vi, har, vi har följt eh, Petter och Måns eh, när de startade Introduce. Och det, det, det var ju cirka 2009–2008, där, där vi samtidigt startade Börsdata. Så att vi, som vi har följt varandra, och jag har stor respekt för eh, Petter och Mons eh, Och deras affärssinne. De var riktigt duktiga. Ja. Men framför allt, de är duktiga på är att ta fram avancerade tjänster där fokus på data och datakvalitet och göra den väldigt användarvänligt mm. och lösa lite så avancerade problem. Det är många som pratar om det, men det är väldigt få som lyckas göra det. Ja. på ett så snyggt sätt. MFN är ju sådana här exempelvis där de liksom, eh, samlat olika nyhetskällor till en enda ja. källa eh, och förenklat för alla användare. Och Det här kan man direkt i börsdataterminalen det finns också. se alla pressmeddelanden, allt, all information från bolagen Både de man följer, men även uh, i, i största allmänhet. Liksom. Om man mm. vill bara ha allmän nyhetsbevakning, jättebra tjänst. Eh, sen kan jag nämna att alltså, samarbetet går också på att vi, eh, vi på Börslunch erbjuder deras ägarflöde. Mm. Ägardata, insider, återköp, blankning och styrelsedata. Så kan man köpa. Eh, eller kan se hos oss eh, på bolagssidorna. Och Det är väl tanken av att vi i eh, Holdings idag erbjuder tjänsterna till företag. Och Tanken är väl att vi ska kunna eh, sälja till eh, privata eh, privat användare. Just det. Och det, och mycket av den här funktionen finns ju. Ja, bara av nyf nyfikenhet, du som investerare, mm. hur tänker du kring ja, flotskolan, starkt ägande, insynsköp? Är det här sådana saker som du aktivt letar efter i din egen analys när du köper aktier? Ja, jag kollar på insider transaktionerna Det är att hela helheten. Ja. Kolla gärna vilka som är äger. Har... Vi har som liksom ju topp-20 ägare. Vi har deras senaste förändringar. Se vilka som har gjort sålt eller har köpt. Då ser man dels för ägardatan och Kolla på flödet. och ja, Jag tycker det är viktigt. För att, Vill man ha förtroende för ledningen eller ägarna så vill man att de helst ökar eller har kvar i bolaget. Ja. Och så framförallt hur de beter sig vid kraftiga nedgångar när jag tycker att bolaget är lågt värderat. Ja. Köper de mer? Det vill man gärna se. Ja. Ja. Ja, men okej. På tal om utdelning. Jag vet att du gillar utdelning som strategi. Mm. Återköp. Mm. Jag vet inte, ni, ni ser typ mycket data. Jag vet, alltså min känsla är att det inte är lika vanligt i Sverige. Eller det vet jag att det är inte är lika vanligt som det är i USA. Men, men blir det vanligare med återköp eller är det fortfarande ganska sällsynt? <coughs> Har du någon känsla kring det? Eh, om man jämför med USA, så är det mycket vanligare i USA. Ja. Det finns ju riktigt stora bolag. Alltså, generellt, de stora bolagen i USA är, är, de behandlar återköp som del av utdelning. Ja. Som jag nämnde tidigare, är att ett bolag har en tredjedel av deras investeringar... Alltså en tredjedel av deras fritt kassaflöde går till utdelning. En tredjedel går till återköp och en tredjedel går till förvärv. Mm. Så På det här sättet så dels växer dem och utdelningen växer utdelning på samma gång. Det vanligare, oftast när det går bra för börsen, när bolagen tjänar bra. De, och Det är också relativt vanligt när aktiekursen går ner. Ja, det är inte lika vanligt, men det är oftast det bäst när ja. nu, som man vill se nu det är nu bolagen ska göra återköp. Ja, ja. Inte i de höga värderingarna. Eh, Nackdelen med återköp är... Eh, generellt återköp är bättre för styrelsen Eh, än aktieägarna, och det är bättre för aktiekursen. Just det. Eh, om ett styrelse beslutar att vi, vi ger ut uh, utdelningar allting, istället för återköp men då brukar den kortsiktiga aktiekursen gå, liksom, gå ner. Den långsiktiga vinst, vinst per aktie utvecklas inte. Tvärtom, om man gör en återköp så går aktiekursen går upp genom att man trycker upp aktiekursen, och så vinst per per automatik växer. Och se att om en styrelse som, som har mycket optionsprogram eller ledningens styrelse som har uppe mycket optionsprogram... Oftast är det bättre för dem med återköp än utdelningar. Men varför, varför gör man inte det mer i Sverige? då? Ja, det är väl, jag skulle gissa det är mer skatteeffekt också. Ja, just det. Ja. Eh, nu är jag är inte osäker, på det, men jag gissa på det. Eller bara att det är mycket mer ovanligt. Alltså, så här, det har inte varit tillåtet förrän... Ens... 2000 så att, mm. Visst, det är 22 år sedan det blev tillåtet med återköp i Sverige, men, men det är relativt nytt. Eh, men man, är man ser, man ser en bolag som gör återköp, mindre del av återköp, men oftast är det för att täcka options, options och annat utspädning de har gjort. så att man ja. tänker tillbaka ja. Det brukar vara en kort tillfällig återköp. Ja. Men jag menar, men, men det är just det. Mm. Det är det vanliga. Inte så många som aktivt återköper. Nej, inte det som, som en del Swedish, av det är Som de två klassiker. Det är Swedish Match och ja. Wallenstam som de har under 10-15 år köpt tillbaka hälften av antal aktier liksom, år efter ja. år efter år. Och det har gjort att vinst per aktie har gått upp och aktiekursen har gått upp ja. lika mycket. Ja, det det är kanske är en, en, en outnyttjad del i verktygslådan för många. Styrelser. Om det görs rätt. Ja. Precis, ja. om det, om, ja. det görs rätt. Det finns många exempel på dåliga återköp i väldigt höga aktiekurser eh, där det egentligen bara då är värdeförstörande. Eller inte värdeförstörande, men där hade det kunnat distribueras bättre genom en utdelning, exempelvis. Eller förvärv. Eller eller förvärv. Ja. Men du, ytterligare en del som jag vill toucha lite på som finns i börsdata, det är strategier. Mm. Eh, där finns ju redan färdiga. Magic Formula är en populär som många känner till, men du har även F-score. Buffett, Peter Lynch. Ja. Hur funkar de här? För vem liksom? Det här är ju färdiga strategier eh, för någon användare. Idag har vi 10-12 strategier. Eh, tanken är väl alltså det är så här, olika. Vi har, inte, tanken är väl, vi har användare som använder ja. eh, Köper och säljer, baserat på olika strategier. Helt. Sen har vi användare som använder för att hitta intressanta case. Eh, de klickar och öppnar en strategi. färdig strategi. Vi har liksom olika varianter. Vi har försökt förbättra olika beräkningar med fler. Magic Formula, exempelvis, har vi lagt till fyra, fem andra ytterligare beräkningar där vi sagt att om vi lägger till fem års kvalitet eller lägger till momentum så kan du få lite bättre bolag. Mm. Eh, och de tar de olika listorna och så de ändrar. Strategin lägger till egna, eller gör egen sortering, och så sparar som en egen filter. Så det är ju liksom där vi, det är helt olika hur de använder de olika strategierna. Men om jag ska berätta kort om strategierna... Magic Formula är den mest, som är den mest populära ja. strategin. Den är baserad på två nyckeltal. Lönsam, bolagets lönsamhet relaterat till bolagets eh, värdering, ja. väldigt kortfattat. Problemet däremot är att i båda nyckeltalsår och du eh, så Om bolaget är kortsiktigt eh, växer engångsvinst eller växer kraftigt, ebit kraftigt på någon anledning... Ja, engångsvinst, eller de avyttrar verksamhet eller eh, massa olika sätt uppvärdering av tillgångar. Ja, då hamnar de väldigt högt på strategin. Men det kan vara kortsiktigt ja. kortsiktigt. ja. Man vet att det är kortsiktigt. Eller man vet att nu, nu kommer ebit falla kraftigt på ja. grund av man, man ser det kommande kvartal. Och Aktiekursen rasar så pass kraftigt, men bolaget hamnar högt på listan för att det mm. är så lågt värderat. Eh, därför har vi lagt i olika filter, och femårskvalitet och lite andra filter för att kunna så, göra den lite säkrare. Ja. Det är framförallt jag rekommenderar att man använder liksom våra filter med fem års kvalitet om man vill gå eh, till de minsta listerna mm. eh, Eller utländska bolag eh, där man inte kan så mycket. Ja. Eh, min egen favorit är F-Score. Ja. Det är även en sån som jag själv använder. Mm. Den har ju liksom nio kriterier, nio kriterier. Och även där då, i den bästa världen hittar man nio poäng, då är det en aktie som har uppfyllt alla de där nio kriterierna och Det är både lite på lönsamhet, lite på balansräkning Effektivitet. och effektiviteten i liksom, eh, omsättningen. Eh, eller effektiviteten i bolaget mm. generellt sett. Mm. Jag brukar själv ha den lite som en screener. Alltså, hittar jag något intressant bolag så kan man alltid bara en snabb kika. Om ja, den har sju, sju poäng, mm. då, då, är det ganska eller, då finns det ganska mycket kvalitet. Då vet man att omsättningen har ökat. Ja. De har en bättre lönsamhet än vad de hade förra året. En del pilar pekar i rätt riktning. Mm. Det, ja, exakt. Det, är ju, det krävs mycket för att hamna högt på ja. få sex, sju poäng På 6-7 F-score. Ju högre, jag, desto bättre. Ja. Men tänk att det är senaste året... Du jämför inte historiken där. Eh, så att, sen en annan grej du inte jämför är att du jämför, har ingen värderingsnyckeltal på F-score. Om, ja, om du vill förbättra F-score, så ja. skulle du kunna ha vi har en femårskvalitet där också. Just det. Då skulle du skulle kunna ännu stabilare bolag. Det vill säga att Inte bara senaste året, utan också en viss historik med kvalitet. Eh, och så kan du lägga till en värderingsnyckeltal, en ev bit pips, pb bara för att... Liksom, det finns fantastiska bolag där uppe, men man måste... alla vet att det är bra. Så så har p 50–60 och uppåt och värdering. Då. Ja, ja. I slutändan man, eh, man måste man komma ihåg vad man betalar för saker. Ja. Det kan vara kvalitet, men det får inte kosta för mycket. Jag tror, George, vi behöver inte gå igenom alla strategierna. Man kan ju <laughs> hitta dem på hemsidan. Och det kanske dyker upp fler framöver. Och Det var egentligen det som var min avslutande... Finns det någon teaser du kan ge oss användare? finns det några liksom, Vad jobbar ni på just nu? Jag kan, jag, kan jag kan jättekort säga vad vi har lanserat nyligen. Ja. Vi har lanserat Estimattjänst där du i analyssidan kan lägga in dina egna antaganden mm. tre år framåt. Du skriver liksom hur mycket du tror bolaget växer varje år. Ebit-marginal och vinstmarginal. Så får du liksom P eller PS, ebit räknat per automatik. Så vi kommer lägga till kvartal och rullande och jämförelsefunktion. Vi har nyligen lanserat videopresentationer. Mm. I ett, till exempel just dina videoklipp, Flat Capital, har du haft intervjuer med bolaget där. Ja, okay. Så länge ja. det är bolagsrelaterat finns på ja. man kan se det på börsdata. Ja, spännande. Ja. Så att vi har för 1200 bolag i Norden. Och så har vi analyser, pdf-analyser från 15 olika banker och finansiella... Analys, analysfilmer ja, För 500 nordiska bolag, där man kan läsa som pdf. Och Om vi tar som teaser här, då, så att Vi har ap tjänsten där vi kommer vi att vidareutveckla genom att erbjuda global data. Och lite andra roliga mängder av data som kommer. En annan kul grej har vi, liksom funderingar. Är Utveckla egen börsskärm, där du liksom bygger din egen arbetsyta. Ah. Kanske kombinerat med realtid det hade eh, varit för massor. nordiska bolag. Och så kan man ha sina små bevakningslister, man små kan ha lite indexindikatorer. Ja. Oh. Så det finns massor med idéer. och ja. Utvecklingslistan utväxt, är lång. Det är ju, vill du att lyssnarna ska skicka in om de har idéer till er eller absolut. har ni tillräckligt med idéer redan? Nej, absolut. Vi, ja. Det är alltid bra om vi får nu önskemål för att ja. det är lättare för oss att prioritera vad som är viktigt. Ja, ja. Och man hittar ju kontaktuppgifter på börsdata eller borsdata.se. Man kan även pinga in dig på Twitter, du är ganska aktiv i sociala medier. bra. George, stort tack för att du kom hit till Sparpodden och berättade mer om resan med Börsdata. Tack själv. Och till er som har lyssnat, eh, hoppas att ni har fått med er massa göttigt aktienörderi. Om inte annat så kan man, det är lätt att spendera en fredagkväll, mm. sitta där på Börsdata. Jag kan ärligt erkänna att jag har varit där några gånger och bara liksom gräva runt bland nyckeltalen. Det är rätt härligt. Ja, den risken är stor. Den risken är stor. Eh, där har ni att se fram emot många kommande fredagar och lördagskvällar. Bättre att sitta på Börsdata än att... Var ute och, och eh, spendera pengarna på krogen. <laughs> Då har ni ett spartips också. Med det sagt, vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao på er!